välkomna till Pop-in TV's live. Vi är här på Pixelfestivalen i Malmö. Och Pixelfestivalen i Malmö är en filmfestival för unga där de kan visa sina fantastiska filmer de gjort på sin fritid, till exempel i kulturskolan. Och vi är då här för att snacka lite med de som har gjort filmerna och se lite hur det går under dagen. Och ni kanske känner igen oss, men om inte så är vi som sagt Pop-in TV, a.k.a. Maja, Matilda och Sara. Så nu ska vi gå ner. Kom, följ med. Så nu ska vi gå ner. Här går vi ner. Titta, fina ballonger. Oh, nej, men titta! Det är vi! Det är vi! Oh my god, så snygga. Okej, okay, nu går vi ner. Vi ska visa där vi ska sitta idag. Kom ner! Titta, här kan vi se filmerna. Här kan man se alla som ska vara med då på väggen. Så fint. Jag vet inte hur man ser på kameran. Men ja. Men Maja då. Okej, då är vi här nere. Här ska vi sitta. Ja, och här sitter Otto som har koll på alla kameror och ljud och sånt. Helt fantastiskt. Bäst är du, Otto? Bästa Otto. Okej, då kan vi sätta oss. Ja, och jag tror att vi ska börja med vår första film för dagen. Ja. Nej, men vilket det är... Vilket är Pixel, Pixels vignett. Och sen ska vi också titta på Evelinas filmer här. Som vi sedan ska intervjua lite och se vad tanken bakom filmerna var. Britt! Jättefint. Vi måste vara bättre på tajmingen. Du måste köra snabbare och så behöver vi kvistarna direkt när vi slår i liksom. Och så behöver vi en till rökgranat. Hur många har vi kvar? Två. Okej. Okay. Ja, men löser vi. Quirky Matter Neck.
Hej, då är vi tillbaka här och vi sitter med Evelina. Välkommen, Evelina. Tack. Det var ju du som gjorde de här två filmerna vi kollade på, Den rosa bollen och Tearaway. Så vi tänkte börja fråga lite om, vad var din idé bakom Den rosa bollen? Ja, det var att på något sätt det här lila alien då är elak från början. Eftersom han är ensam. Lite av en plot twist så. Jag tyckte den var väldigt fin faktiskt. Jag gillade karaktärerna. Vi har sen din andra film Tearaway. Den var lite mer komplicerad tyckte jag. Det var vad Tearaway betyder. Vad betyder det? Och papper och ska man försöka ta sig fram där. Vad spännande. Ja. Men riktigt intressant som en gamer. Ja då. Hade du liksom velat fortsätta göra film i framtiden? Ja, alltså jag fortsätter ju just nu också att arbeta med olika animering. Men vad tycker du var det svåraste? Vilken film var svårast att göra? Så behövde jag ju flytta på delarna och sånt fysiskt. Och de tyckte om att ramla av vissa delar. Så att det var lite problematiskt. Det var roligt när den skulle springa efter dem så ramlade han, tyckte jag. Det var... Ja, jag tyckte det var... Har vi något mer att fråga? Något mer på era hjärtan? De var jättebra. Filmerna var jättebra. Superbra. Det ville jag ju också säga. Ja, tack så mycket för att du ville vara här och berätta lite om dina filmer. Och tack för att vi fick se dina fina filmer. Tack så Jag har ingen speciallåt den här onsdagen. Nu ska jag leta efter den. Häng med!
förklarat det här på specialvattnet. Men för att få det så måste det bli sådana en gåta först. Okej. Och gåtan lyder. Vad vi blöter och blöter är desto mer man torkar. Den kan ju alla. Det är handduken. Ge mig mitt vatten nu. Jaja, ta det äckliga vattnet då. Då är vi tillbaka och nu sitter vi med Hedda som har gjort filmen Specialvattnet. Och ska jag ställa första frågan? Ja. Vad var din idé bakom filmen? Idén med filmen var egentligen att den skulle vara rolig att kolla på. Det var liksom, vi kom på manuset tillsammans och det var liksom det skulle vara roligt att kolla på. Det var liksom ingen speciell idé bakom själva filmen. Ja. Jag tyckte det var lite svårt för oss för att förstå, för vi hade ju inget ljud. Men det blev ändå lite av en punchline där när vattnet kom. Ja. Skulle du säga att vi missade något viktigt nu när vi såg utan ljud? Inget speciellt jätteviktigt tror jag. Ljudet var inte så speciellt viktigt. Ja. Men jag såg ju liksom i filmen så tittade du in i kameran flera gånger. Jag tyckte det var lite läskigt. Dels, alltså man, det var lite så här som att de kollade på mig så blev jag så rädd. Men ja, det var bara det jag tänkte säga. Men också, vad var det svåraste med att göra filmen? Det var nog att när man spelade in så skrattade jag väldigt mycket. För jag är en sån människa som skrattar. Jag kan inte göra saker seriöst, så det var nog det svåraste att spela in. Ja. Yeah. Vill du fortsätta göra film i framtiden? Ja, jag tycker det är väldigt roligt att göra film. Så det är att jag vill göra i framtiden. Har vi något mer? Det var en jättebra film. Ja, det var en fantastisk film. Det tror det låter som jag inte vill säga det. Det var en väldigt fin film. Jag tyckte den var väldigt rolig. Och vi hoppas vi får se fler filmer av dig i framtiden. Tack så mycket för att du kom. Tack. Då blir det mer film. En framtida stjärna. Hej och välkomna till Poppin TV! Ja, jag har varit ganska nervös hela dagen sedan jag vaknade. Jag har liksom undrat vad jag ska ha på mig och sådär. Jag är väldigt nervös eftersom att det är premiären och jag tror att detta kommer bli en succé. Poppin TV kör runt i Vemböken av Dalby och Södra Sandby. Han kan ju sina grejer, han vet ju vad han håller på med. Horror. Bilar. Jag skulle gärna vara 26. Där man får bo själv och inte ha föräldrar som skriker på en hela tiden att man ska göra läxor. Vem vill liksom vara så gammal som det där? Det är äckligt, man vill vara ung. Shoutout till Stefan Löfven, mannen. Kom kolla Dalby, kom kolla Skåne, mannen. Så vi vill att det ska bli bättre. Spöken, men jag hatar spindlar. Så jag blev panik och jag blev rädd lite. Krockan, hur känns det att vara rädd och hur det känns att se denna varelse? Nu ska vi berätta en historia om kaoset på cirkusen. Japp, kaoset på cirkusen med ekorren Holly. Det var en gång en ekorre som hette Holly. Hon var ute på sitt jobb som cirkusdjur. Inom sitt stora nummer som ekorrclown så pratade hon med sin bästa vän Ellie Elefant. Vars nummer är att gå på linan.
Jag är så nervös. Säger Holly medan hon går fram och tillbaka. Men var inte en sån stresskurre, sa Ellie elefant. Ja, men... Hon hann inte säga mer, för då var det dags för henne att gå ut på scenen. Mina damer och herrar, nu ger vi en stor applåd till ekoklammen Holly. När Holly kommer ut på scenen ser hon att det är bråk i publiken, så hon gick genast dit för att lösa det. Men sedan händer det. Det måste vara en dröm, tänkte Holly. Massor av nötter flyger runt i cirkustältet. Då hoppar hon såklart upp för att fånga alla. Hon är ju trots allt en ekorre. Men tyvärr var hon så uppe i att fånga nötterna så hon ser inte vart hon landar. Hon landar rakt i en gammal tants ansikte med rumpan först. Då hör Holly ett skrik och slungas iväg och landar med en duns på scenen. Sedan hörde hon ett till duns. Det var Ellie Elefant som hade kommit ut för att se vad det var som hände. Men hon såg inte att skateboarden som tillhörde Hollys nummer. Så hon snubblade och rev ner hela cirkustältet. Alla fick panik och sprang ut därifrån. Några minuter senare så hittade Ellie och Holly ut ur tältet. Och då säger de att alla springer ut från cirkusen. Det visade sig att ett tv-team hade filmat allt och då blev Holly känd som kaoskurre och Ellie Elefant startade sin egen ballettskola. Upp och vänd och upp och vänd och slut. Så. Slut! Här då precis utanför prisutdelningen där de ska dela ut priser till olika filmer. Ja, Maja. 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 Vi måste leta efter henne. Ja, vi letar efter henne och så kan vi samtidigt gå till gamingdelen. För det är nämligen så att det är en gamingdel här på Pixelstudion. Ja, precis. Vänta, jag hör någonting. Vi vet inte så mycket om det, så vi får se vad som händer. Maja? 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 Var är hon? Hej Maja! Nej, men hej! Vad gör du här? Jag gibbar galet. Jaså? Du bara försvann, så blir lite orolig. Vad är detta för ställe? Vad är detta för ställe? Ja, det är... Det är lite osäkert, någonting med gaming, men vi har lite människor här ju. Mm, det är sant. Ska vi fråga dem vad man gör här? Ja, det tycker jag vi kan. Jaha, ja, det är jag som frågar. Ja, vad gör man här? Jo, här får barnen rita små figurer som de sen får föra in i Scratch och då har de i ett spel typ. Scratch är då, jag känner till det lite, jag brukar använda det själv för jag är en så himla gamer. Det är då ett enkelt programmeringsprogram som ofta används av barn eller då nya till programmering och så. Men är det många barn som har lagt in sina karaktärer här? Ja, det finns lite olika spelare man får se. Men jag tror att det kommer fortsätta efter prisutdelningen. Så då kommer det vara fler. Ja. Vi kan ju titta lite. Ja, det är jättespännande. Men du sa ju att du vet hur det funkar. Nej. Men du har ju använt det. Inte detta, men här är ju lite grejer. Jag vet inte helt och jag vill inte förstöra. Oj. Jag vill förstöra. Jag vill förstöra och så klickar jag på någonting. Men du ligger på tillbaka tror jag att det är lite. Vi testar. Oj. Då går vi tillbaka andra hållet. För när jag faktiskt skruvar upp det. Mm. Och Halle då. Titta.
Och haller av. Nej men. Hjälp. Titta vad bra jag är. Jag är en sån gamer. Du gibbar mycket. Ja det gör jag. Du föddes till att spela spel. Aj! Förlåt Matilda. Och hjälp. Förlora Maja. Ska jag förlora? Förlora. Då förlorar jag med mening. För du kan man inte förlora? Jo. Jo. Ja. Jag har liv. Nu tycker jag att vi går vidare. Ja, alltså detta var riktigt spännande. Jag hoppas att fler kommer in och lägger sina spel. Men Maja, nu måste du faktiskt följa med oss. Du kan inte stanna här för evigt. Förlåt, det var gaming addictionen i mig. Ja, ja. Vad? Men jag tror faktiskt det är dags för film nu. Jag tror det är dags för film. Mer film! Tänk dig första scenen. Man ser dig i en bil, tom i blicken. Är du deprimerad? Är du trött? Man vet inte. Drama. Och sen helt plötsligt så bara pang! Rakt in i träd liksom. Skaka. Mm. Alltså, den kör inte in i trädet såklart, men... Nej. Men vem vill att den ska skaka? Ja. Liksom. Men det, ja. Ja. Vi får ta några kvistar kanske där. Ja.
Hej, vi håller på att spela in en kortfilm och jag tänkte kolla lite med dig om vi kan kunna låna din bil. Vad är det för en film? Kortfilm. Ja, men vad handlar den om? Ja, men det handlar om en bil, alltså bilen ska liksom... nej, men det handlar om kärlek egentligen. Eld. Rök för motorhuven. Överlevde du? Långsam inåt. Filminspelning, eller? Ja. Ja. Kör ni grönare? Nej, men det är bara vanlig kamera. Vanlig kamera, ja. Ja. Jag köpte ju drönare nu i julas här. Det är sån, de är rätt häftiga nu. Ja. Ja, det är bara en liten kamera, det är inte så mera stora kameror då. Den, men den, den har 4K. Ja. Har ni 4K? Det är bättre att du kör långsamt, alltså att du kör för långsamt. Och sen så bromsar du in precis innan, hårt. Dörren öppnas. Du kravlar ut. Alltså jag faller ut liksom. Ja, exakt. Blod på tröjan liksom överallt. Spotta, hosta. Ja. Exakt så. Rulla kameran. Kameran rullar. Ljud. Rulla. Crescendo, scen 1, tagning 1. Klapp. Och varsågod. Britt! Jättefint. Vi måste vara bättre på tajmingen. Du måste köra snabbare. Och så behöver vi kvistarna direkt när vi slår i liksom. Och så behöver vi en till räkgranat. Hur många har vi kvar? 2. Okej. Okay. Ja, men löser vi. Då har vi precis sett en vignett av Annie och Kristoffer. Hej, hej. Hej. Ni hade även gjort den i början, kan jag ju säga. Precis, hej hej. Det är en jättespännande vignett, speciellt när han kraschar med bilen och nästan dör. Dör han? På riktigt? Han är faktiskt här idag. Han har fortfarande ont, som ni sa. Ja, precis. Men vi rullar hem honom sen, och så får han kurera sig. Är det någon stor skillnad i vignetterna eftersom de är olika långa? Det är inte så stor skillnad i dem. I den korta är det faktiskt bara slutet. Så om man sett den korta först så behöver man inte se den långa för allt är spoilat. Så spoilervarning på det, helt enkelt. De spelar den korta först faktiskt. Så. Det var lite sorgligt. Men vad var tanken bakom? Och kan vi kanske få veta någon mer handling än det vi har sett eftersom vi fick se utan ljud tyvärr? Vill du köra? Mm. Yeah, the thought behind it was that we thought it was such a cool idea that we get to do a vignette where we show it mostly to people who work in film. So we wanted to make one to show how hard filmmaking can be. Mm? Yeah, so it's det är liksom om några som försöker göra en film och satsar allt och för att visa lite så hur svårt, hur mycket jobb som ligger bakom överhuvudtaget att få ihop en film. Och sen så att det ska bli bra är ju nästa steg, det är ännu svårare. Och man kan säga att de lyckas till slut med den första delen, men absolut inte med andra delen. Och det är väl det som är vignetten typ. Ja. En film till filmarna. Det är en jättecool idé faktiskt. Jag tycker jättemycket om det. Ja. Vad var det svåraste med att göra filmen? Yeah, maybe, what was this one wasn't so hard to make. Maybe the neighbor out on the field that was really insistent on not letting us park in the middle of nowhere. Maybe that one was the hardest. Mm? Ja, men den var faktiskt ganska lätt att göra. Vi var tur, för vi filmade den
hemma hos oss och bara på platser som vi visste att vi hade tillgång till. Liksom. Vi drömde inte upp att så, vi filmar slott på Svalbard liksom, så att det bara blev skitjobbigt. Så det var ganska lätt och alla som var med och skådespelade jobbar också med film. Så att de kunde alla hjälpa till. Så kunde vi bara slappa. Vilket var jätteskönt. Gött när allt går bra, även med bilkraschar och sånt. Ja, alltså ni jobbar ju med film då. Men vill ni fortsätta jobba med film länge till? Ja, det skulle jag vilja göra. Men det är ju också väldigt stressigt och jobbigt. Det är faktiskt det. Så man får ha mycket tålamod och man får inte försöka bli rik för att det går inte. Skulle jag nog säga. Vill du fortsätta? Yeah, I think so. Yeah. The nice thing is also that you have so many new environments all the time. You get to meet so many interesting people with every project. So that's a plus. Underbart. Ja, jag tror inte vi har så mycket fler frågor. Så tack så mycket för att vi fick intervjua er. Det var en jättebra film. Mm. Och tack så mycket för att vi fick se såklart. Och intervjua er. Ja, det blir mer film nu, eller hur? Ja, mer film. Ja, du har tagit av dig hörlurarna. Ja, bra, så du hör vad jag har att informera om. Det är viktigt. Så, och du kan sträcka på det också. Tack. Jag börjar med att hälsa er alla välkomna till feriepraktiken. Trevligt att ni är här. Det har varit över 100 sökande. Så ni ska känna er stolta och ärande att just ni har fått det här jobbet. Trots intensiva satsningar här på Lunds spårvagnar så har vi inte riktigt uppnått önskat resultat. Och det är där som ni kommer komma in i bilden. Vi ser er som galjonsfigurer. Ni ska liksom vara Lunds framtid. Uppgiften för er är att ni ska åka spårvagn. Ni ska alltså fylla de här tomma sätena på Lunds spårvagnar så att lundarna blir stolta och känner en känsla av att wow, här vill vi fortsätta åka. En viktig sak för er att komma ihåg är att det är sekretessbelagt. Ni får absolut inte prata med någon om vad det är ni ska göra. Ni får inte ta några bilder, inte filma, inte sådana här hashtaggar eller vad det nu är man gör. Så att vad ni behöver göra varje morgon är att ni lämnar in era mobiltelefoner. Det är viktigt att ni kommer innan klockan 9, för 9 låses dörrarna. Annars får ni ingen lön. Ingen arbetsdag, ingen lön. Upp. Och max 8 klädespack får hänga här. Inga tuggummi. Ni får gärna le. Men ni behöver inte le, liksom, inte gå runt med något överdrivet. Nej, inget sånt där överdrivet leende. Utan lite mer slappna av och se mer normal ut. Unga, kraftfulla, starka. Bara helt normala. Och sen får ni absolut inte... det får absolut inte framkomma att ni känner varandra på något sätt om det skulle vara så. Vår önskan är att lundaborna ska förknippa spårvagnen med lust och glädje. Att resa, det är ju att växa. Och Lund ska växa med er. Hela sommarlovet.
Det är en väldigt stor blandning av personligheter. Varför finns det olika betydelser på ord? Alltså typ så här, rock betyder sten och sen typ springa, alltså så springor. Eller? Varför finns det en språk? Varför har människor egentligen två näsborrar? Jag tänker inte så mycket tror jag då. Utan jag ser mig själv göra någonting i tanken. Liksom att jag dansar eller någonting annat liksom, som gör mig glad. Vad fina de två här framför mig är. Alltså de känns väldigt trygga i sin position. Jag ser fan riktigt bra ut idag. Jag hade säkert kunnat dejta mig själv. Vad lyssnar alla på för musik? Beethovens femte symfoni. Musikaliskt mästerverk. Riktig konst. Nej, jag tycker bara att folk stör mig för mycket. Jag hoppas verkligen ingen sätter sig bredvid mig. Han där längst bak. Fan, jag hoppas inte han känner sig obekväm eller något. Kanske ska jag sätta mig bredvid honom sen. Det var nästan någon som satt sig här bredvid. Jag kanske får lyssna på något mer aggressivare för att försöka få bort dem. Man kanske skulle hoppa av och köpa en korv på Pressbyrån. Hade sett fint. Jag orkar inte träna idag. Varför kollar hon framför på mig så mycket? De där borta ser lite uttråkade ut. De kanske skulle hänga med och göra någonting. Jag måste bara komma på vad. Undrar om hon bredvid mig har något husdjur. En katt eller en hund eller kanske en fågel. Hon ser ut som en kattmänniska. Ett torn. Att inte alltid nödvändigtvis befinna mig i kroppen. Jag kan vara någon annanstans medan jag låter min kropp sitta där. Jag undrar vilken den man är. Han Torkel. Han verkar vara väldigt skum. Jag undrar verkligen vad det är han har, vad det är han håller på med. Ja, jag skulle aldrig döda någon, men just nu tittar jag inte på jättemycket tv-serier eller något sånt, läser eller något sånt, men det gjorde jag mycket när jag var liten, så det kanske gjorde en del till mitt kreativa tänkande och sånt. Att just att jag tittar på mycket mer tv-serier och sånt. Var väldigt så, det kändes som om de kunde stöka till ganska mycket, alltså så typ, de ville att någonting hela tiden skulle hända, så att det kommer nog bli något sånt av det. Alltså det positiva är väl att i ett mörker så kan man komma ut och att man tar sig även, alltså man lägger sig inte helt och ger upp, inte, alltså man ger inte upp helt. Utan man, det finns liksom
en hand som liksom tar tag i en annan hand och kommer ut på liksom rätt bana igen. Ja, då är vi tillbaka här. På ovanvåningen. Och det är nämligen så att det är mycket som händer här. Så vi tänkte kolla lite vad som händer. Då går vi runt. Kom, vi går runt. Kom, vi kan jag är också här. Vi kan gå rätta hållet. Vad är det här som händer då? Det är ju där nere. Ner där så filmar vi. Men där verkar det som att det är vi på skärmen. Och Halle då? Det är jag. Okej, då går vi hit. Vi går hit. Vad läskigt. Här är Pixel merch som man kan men det är från tidigare år. De har skrivit här: i år har du chansen att ta del av Pixel merch genom tidigare tiderna. Kanske hittar du en tröja från en festival du besökt tidigare eller en tygpåse från året du född. Så vi kan se här 2013, 2011. 2016 var riktigt cool alltså. Den ska jag nästan snatta hem. Och det är ju jättefint att se att den här coola festivalen har pågått så länge. Liksom wow. Ja, eller hur, att den fortfarande pågår. Hoppas det fortsätter länge till. Mm. Och vi kan även se här oss själva på skärm tillsammans med massa personer som har varit här och tittat och debatterat. Ja, men förlåt, jag blev så mesmerized av mitt eget ansikte. Ja, så nu är det ju faktiskt så att vi har en liten överraskning till de som är här. Vi har nämligen signerat en fin liten vad är det? Vad ska vi se? Ett kort bara, som vi tänker gömma. Ett pop-in tv-kort. Med, det här är ju dyrbart såklart, flera tusen kronor på eBay. Och vi gömmer det här på ovanvåningen, så kom, vi hittar ett ställe. Vart är ett bra ställe att gömma det? Jag tänker kanske... Ooh, det var smart tänkt, Sara. Typ här. Wow. Så. Är detta vandalism? Det är ju frågan. Ingen bryr sig. Halle då. Ja. Och, mår du bra, Maja? Lite döende, men jag har min fina pärondryck. Det verkar som att vi har varit lite dumma, för alla ser ju vart vi gömmer den nu. Alla ser tyvärr vart vi gömmer den, men det är ett problem för framtiden. Det är bäst att vi går fort härifrån, så de inte... Ja. Så jag tror vi springer. Vi springer. Just det! Vi har en grej att prata om. Det är så att vi ska till... Närcon. Oh my god! Ah! Närcon är då en nörd slash cosplay slash allmänna grejer festival i... Linköping i sommar då. Japp, och vi har nämligen ansökt om pengar och fått beviljat. Woo, i torsdags fick vi det beviljat. Jippi, så nu har vi massa kusing. Men vi har ju inte bara pengar för vi vill ha pengar, utan vi har dem för ett projekt. Vi har nämligen blivit inspirerade av vår tid med Pop-in TV och bestämt oss att vi vill faktiskt göra en dokumentär. Wow, och den här dokumentären ska följa med oss ända från där vi bor, hela vägen till Linköping och tillbaka. Precis, och det vi tänker undersöka i den här dokumentären är ju hur cosplay och HBTQ hänger ihop. Och lite allmänt om cosplay också. Och även om mental hälsa. Basically hur denna hobbyn och så påverkar ungdomar och vad det gör för nytta egentligen. Precis, så det ska bli jättespännande. Vi vet inte riktigt när den kommer ut, men ja, någon gång i höst tänker jag. Och den kommer antagligen ligga ute på Pop-in TV, hoppas vi på. Ja, och på Lunds kommuns egna hemsida. Och på vår egna projekt YouTube, om vi kommer in. SITS, aka Colors in the Sky, som har varit oaktiv sedan cirka 2019. Men vi kommer tillbaka. Men jag tycker det räcker med self-promo nu. Alltså, nu har jag pratat för mycket om oss själva. Det är dags för film. Nu kör vi film. Jag älskar film.
liksom inte ändra sin stil bara för att få någons uppmärksamhet. Exakt! När jag var lite liten så var jag alltid rädd att min mamma skulle lämna huset. När man blir liksom lite äldre, att det blir svårare med vissa saker och sånt. Visst, alltså det kan ju vara lite jobbigt ibland. Men man har ett liv, man lever en gång. Nu ska vi lyssna på vår psykolog, säger jag. Vad ska jag göra? Din kompis får såklart inte bestämma vem du ska vara med. Alla känner sig ensamma någon gång i livet. Det gör extra ont när de som vi står nära är elaka mot oss. Det kommer nog kännas jobbigt ett tag. Känslor, de går ju inte riktigt att styra över, utan de kommer och går som de vill. Ingen känsla bara för evigt. Eller stänga av tvn. Hej pappa. Varför har du inte svarat mig, skitunge? Alltså, förlåt, jag var i skolan. Var det i skolan då? Det var väl, okej. Okej. När kommer du och mamma hem? Ikväll. Men vad ska jag äta då? Det är inte mitt problem. Men det är ert ansvar. Hej då, jag måste gå nu. Okej. Puss. Hej.
Alltså, mina vänner är här. Vi har fest. Vi kan inte komma ut. Vi kan vara tyst. Hur mår du? Jag är ganska trött. Det var en fest som jag gjorde. En fest? Varför var inte jag bjuden? Nej men alltså, inte ens jag var bjuden. Alltså. Det var min syras fest som hon hade med sina kompisar där hemma. Var var dina föräldrar då? De var tydligen på jobbet. De skulle komma hem på kvällen. Men de fick ingen mat liksom. Borde du inte prata med en vuxen om det? Jag vet, det är seriöst, alltså, men jag vill inte. Alltså, jag vill ha det för mig själv. Alltså, det kommer bara bli... Alltså, det blir för stort ifall jag berättar det för honom. Det blir bara dramatiskt. Nej, alltså, helst inte. Varför inte? Jag lovar att hjälpa dig. Ja, vi går. Jätteduktig med klubban, men du måste tuffa till dig lite. Våga ta lite plats nu, okej? Okay? Tycker du verkligen att jag är en mus? Vågar du inte? Då är vi tillbaka här och nu sitter Cornelia, Alice och Christian här med oss. Mm. Och vi tänkte börja med att fråga Cornelia och Alice. Det var ju eran film som vi såg här, Catcher in the Rye. Och som vanligt har vi tyvärr fått sett utan ljud. Men jag tyckte den verkade väldigt allvarlig, så jag tänkte bara fråga, vad handlar den om faktiskt? Vill du säga eller ska jag? Du kan säga. Okej. Okay. Filmen handlar om en tjej som heter Selma som... Jag vet inte, bor hemma och har det inte så bra där hemma. Hon får hjälp av en kompis som man såg senare på slutet. Men ja, hon bor som, det är väldigt vanligt här i Sverige, typ att barn har familjemedlemmar där hemma som missbrukar och så. Och då tänkte vi kan visa hur det kanske kan se ut och så. Ja. Jättespännande. Jag såg i eftertexterna att det står någonting om solidaritetsprojekt. Kan ni berätta lite om det? Jo, men vi var ju... Eller vill du prata? Jag kan säga. Vi fick, alltså hela terminen så har vi haft ett projekt i skolan om solidaritet. Och så skulle vi lära oss om det. Och så fick vi då en uppgift att göra en film om problem som folk har i samhället och hur man kan lösa dem. Och så gjorde vi den här filmen. Ja, vad var tanken bakom? Alltså, ni har ju berättat lite, men vill ni berätta lite mer? Och kanske hur ni just framförde, hur ni fick idéerna att framföra den här tanken? Vår tanke var, vi ville ju ha något, alltså något liksom enkelt eller något sånt, så vi kom på idén att det där med familjemedlemmar som missbrukar och hur barn har det svårt där hemma. Vänta, vad var det? ja, det var typ det. Vi kom fram till att barn behöver se lite hur folk kan ha det där hemma. För att vissa har, alltså det är många som inte har det så här. Och så är det också ändå många som har det så här. Jag vet inte riktigt hur jag ska säga. Nej, men jag tyckte det var väldigt intressant. Det är ju väldigt fint också att se en lite mer seriös film jämfört med vad vi sett innan. Och då att barn också får se detta. Ni ställer så tokiga frågor till dem. Stackars dem. Okej. Men vad var det svåraste tycker ni med att göra den här filmen? Var det någon, så här, någon utmaning som ni behövde ta igenom? Den största utmaningen var nog med så här, att hitta skådespelare. Alltså det är inte jättemånga roller i filmen. För att det var typ, vi filmade mitt på en vardag, så det var svårt.
Men egentligen skulle det vara fler karaktärer med liksom, typ som föräldrar och sånt. Men det gick inte. Så vi fick improvisera dag vi skulle spela in. Sen är det, behöver man inte så många repliker för att förstå en film. Liksom. Det är mer känslan hur personen ger det. Ja, jag tycker faktiskt att känslan framfördes ganska bra. Eller jättebra. Förlåt. Jag tyckte det var bra in i det att göra en film om något sånt här. Och som barn också kan se. För att ja, det är bra. Vi behöver sånt. Toppen. Ja, har vi något mer att fråga eller ska vi gå vidare till trailern? Ja, till Christian med Shower Boys. Vi fick ju bara se en trailer här och ännu en gång så var det stumfilm för oss. Så kan du förklara lite vad det faktiskt är för film? Ja, Shower Boys handlar om att vara kille och växa upp i den här manlighetsnormen som finns. Att killar ska vara så tuffa och stora och starka och det utspelar sig under en innebandyträning och vi får följa två killar som under en eftermiddag blir väldigt påverkade av hur deras tränare och kompisarna i laget beter sig. Att det är så här väldigt mycket fula ord, det är väldigt hård attityd. Och de, när de går hem så börjar de liksom jämföra sig och tävla i så här, vad är det som gör oss till mest, vad är det som gör dig manlig? Är det liksom hur stark du är eller hur lång du är eller hur snabb du är? Så lite om det handlar om. Men vad betyder liksom namnet Shower Boys? Kan du förklara lite om det? Ja, alltså vi valde att vi ville göra en titel som var lite provocerande. Alltså att den var, man väcker lite på ögonen när man ser den. För att jag har rest runt mycket på filmfestivaler, både i Sverige och i andra länder. Och sett att så här, när man ser ett namn på en film som man inte riktigt fattar eller man blir lite fundersam, så väcker det nyfikenhet. Och Showboys är ju liksom duschpojkar och mycket av filmen han så här, utspelar sig i omklädningsrum och eller så här, slutna miljöer där vuxenvärlden inte alltid ser vad som händer och där vi, jag tänker att många människor jämför sig ganska mycket med så här, hur man ser ut, man bedömer folk efter kropp och sådana saker, särskilt under tiden man växer upp. Så det kopplas mycket till det. Vad har varit svårast med den här filmen? Oj, vilken svår fråga. Jag tror att, alltså vi filmade den mitt under coronan. Och det är en film som så här, hela filmen utspelar sig typ i ett omklädningsrum, i en bastu, i små miljöer. Det är också en pussscen med i den här filmen. Så att så här, mitt i covid, folk ska hålla avstånd, så bara vi så här, alla trycker ihop sig i det minsta rummet vi kan hitta. Och skådespelarna ska pussas. Så att, jag tror det var svårt. Sen också så där, det här är en, jag har ju kommit in i filmbranschen med er och helt plötsligt så blir det en så där, vi gör inte bara film för att det är kul. Helt plötsligt så ska man ha folk som ska ha betalt och ha lön och sånt. Och det var också svårt att få ihop pengar för att göra en film. Helt plötsligt insåg jag nog själv att jävlar vad dyrt det är. Nu svär det, ja det var inte meningen. Ja, det var inte jag som svår. Var kommer man kunna se denna film sen? Den kommer visas här på festivalen idag. 13:30, så det är ganska snart. Men den går runt med ganska mycket och visas på festivaler. Den ska också börja visas på ganska mycket skola i så här utbildning och sånt, så här film i skolan. Och vi hoppas på att den ska komma på SVT, men det vet jag inte ännu. Så här, cliffhanger. Jo, men det låter jätteintressant ju. Det får vi hålla koll efter och hoppas på att det är. Ja, och sen så en fråga till Alice och Cornelia igen. I framtiden, tror ni att ni vill fortsätta jobba med film och så vidare? Jag är ganska osäker, men jag hade en dröm för länge sedan att bli skådespelare. Men just nu vet jag inte. Vi har gjort en parodi innan, vi har gjort så här en dokumentär om naturen som vi hade på Instagram, men vi tog bort det, men vi har kvar videon. Så att, ja. Vad tror du? Jag tror att jag kanske kommer jobba med film, men jag är inte säker. Men jag gillar verkligen att göra film. Jag tycker det är väldigt kul. Ja, ni har ju redan en bra start här och ni har precis fått höra hur det är lite i riktiga filmbranschen och jag tycker det låter jättebra här. Mm. Ja, det har väl varit kul att ni har varit här och att vi har fått intervjuer. Det var väldigt bra. Det var en bra film.
Ja. Tack så mycket för att alla ni tre ville komma. Det var jättebra filmer, båda två. Mm. Eller trailer. Trailer, ja. Och jag vet redan hur filmen är. Ja. Ja. Nu blir det film. Mer film. Jag älskar film. Oj, vilka problem jag har. Vad ska jag göra? Hej och välkommen till Problempanelen! Idag ska vi lyssna på ett problem, så... Dags att lyssna! Jag är rädd för att vara själv hemma. Vad ska jag göra? Du hade väl en lösning? Ja, alltså när jag var lite liten så var jag alltid rädd att min mamma skulle lämna huset. Och då tänkte jag, men jag kan ju ringa någon. Eller på FaceTime eller bara ringa när man pratar med någon. För då känns det som att de är där. Och ifall det hade hänt någonting så finns de där och vet det. Liksom. Så att jag har alltid pratat med någon. Så det är en idé att man kan göra. Man kan ringa någon kompis, mormor, farmor, familj liksom. Har du någon idé? Alltså... När jag var så liten, när jag var rädd att vara ensam hemma, då lyssnade jag på musik. Men det var en gång när jag satte på Billie Eilish och hon har ju sådana där läskiga bakgrunder. Så jag råkade titta på den. Och det är liksom att hon sitter på sin säng med helt svarta ögon och ser det någonting under sängen. Jag blev jätterädd. Jag bara tryckte mig mot dörren och bara var jätterädd. Och jag hade ingen telefon när jag var så liten så jag kunde inte ringa någon. Åh, herregud. Ja, jag var skiträdd. Men annars kan man bara lyssna på lugn musik eller sova. Jag kan oftast inte sova på dagen. Alltså, man borde inte skämmas för det. För att det är ju liksom ganska många som är sådär små. Nu kanske den som har problemet inte är så liten och ändå är rädd. Men det gör liksom inget. Du behöver ju liksom inte... Du kan ju prata med någon som du faktiskt känner och som inte kommer liksom typ skrika ut i hela klassen. Typ något sånt där. Du kan ju prata med någon som du vet. Typ dina föräldrar, en kompis, väldigt nära kompis eller något sånt där. Du kan ju ta upp det med dem. Så kanske de kan typ ge dig några tips. Nu har du ju redan fått ett tips från Julle. Men det var så jag också kom över rädslan att bli liksom så här rädd. Man kan ju tänka att det är ju ganska skönt att vara hemma ensam. Jag brukar bråka med mina syskon. Jag har bara två. Men min lillebror brukar bråka med lite sådär. Jag brukar tänka att man är ju liksom inte helt ensam. De kommer ju ändå tillbaka, så man kommer ju liksom inte vara lonely forever. Om de nu inte ska typ övernatta hos någon eller något sånt där. Det kan ju vara lite jobbigt. Ifall det är någon som heter i klassen, skit i dem. Mm. Det är inte bry sig. Varför ska du bry dig om någon annan tycker att det är fegt att vara ensam hemma? För, alltså det är ju ganska vanligt att man är så rädd för att vara ensam hemma. Mm. Men det kanske är lite ovanligare att man är, alltså det när man är typ äldre. Men det är ändå folk som är det, väldigt många. Så man är ju liksom inte ensam om det. Så du som har det problemet, du är inte ensam om det. Du behöver liksom inte vara blyg om det. Men du behöver ju inte vara, du kan ju ringa någon som, ja, du säger. Och så kan du ju tänka att de kommer ju tillbaka, jag är ju inte ensam hela tiden. Så det kan du ju testa. Och nu ska vi lyssna på vad en psykolog tycker om det här. Vad ska jag göra? Alla är vi rädda för någonting, men rädsla i sig är inte farligt. Även om det såklart är jättejobbigt att vara rädd. Om du inte redan har gjort det, så prata med dina föräldrar så att de kan stötta dig och komma över den här jobbiga rädslan. Och när man tycker att någonting är läskigt, då kan det hjälpa att göra upp en tydlig plan i förväg. Så bestäm med dina föräldrar när du ska vara ensam hemma, hur länge du ska vara där och vad du ska göra under tiden.
En annan sak som kan hjälpa en när man ska möta sina rädslor, det är att göra det små steg i taget. Träna först på att vara ensam hemma korta stunder och gör saker som gör det lättare när du är ensam hemma. Alltså på tvn i bakgrunden eller facetime med någon du tycker om. Och när du har tränat på det ett tag och det börjar kännas okej, då kan du öka svårighetsgraden lite genom att till exempel förlänga tiden eller stänga av tvn. Tack för oss idag och lycka till. Vad ska jag göra? Nu är skeppet mitt. Nej! Jag kan ju inte simma. Vad har jag gjort? Yay! Sitter vi här med Malou och Pixie. Jättekul att ni är här. Så vi såg ju precis i en film, Titanic och Axelotlarna. Mm. Vad var er idé bakom det här? Ja, vi typ så här tänkte mer att... alltså vår idé, vi började faktiskt med typ så här... För den där katten som var med i filmen, det var faktiskt min katt. Som vi typ ville ha med typ så här... och sen så kom vi på Shrek och sen så Titanic lite typ efter och Squid Game-masken som kommer med. Ja, vi tyckte att så här, vattentema var kul och båda gillar axolotter väldigt mycket. Ja. Ja, har du något att säga? Nej. Vad var svårt med att göra den här filmen? Eller var det någonting som var extra svårt? Alltså det var typ mer bakgrunden, för det var några så här bakgrunder som typ kostade eller liksom, eller inte kostade, men det var typ så här typ text över bakgrunderna. Så ja, och sen skulle de vara så stora så de skulle få plats. Och det var lite svårt att hitta det, men sen så hittade vi några. Ja, jag tyckte också så här green screens och bakgrunderna var svåra att hitta. Man behövde googla väldigt mycket för att hitta bra bakgrunder. Det är ju jätteintressant att ni använt green screen och så. Kan ni förklara lite av processen i att skapa en sån här film? Alltså, om det är green screen, då så i slutet, då så kom de ju ner i typ ett fartyg då, som var Titanic. Och då så hade vi tänkt, då så åkte, om man så, då hade vi så här papper som var grönt. Så det ser ut som att de åkte ner i fartyget, liksom... och det var green screen liksom. Ja, vi så här, klippte också och gjorde väldigt många olika karaktärer för att vi hade väldigt många olika rörelser i spel, axolotterna och katten och alla dem. Det låter jättesvårt och det är väldigt coolt att ni liksom lyckas göra det här ändå helt själva, tycker jag. Men ni sa båda att ni gillar axolotlar jättemycket. Har ni själva några axolotlar hemma? Nej, jag har ju katten, men jag vet inte om du har. Nej, jag har ingen axolot, men jag vill jättegärna ha en. Då får vi hoppas ni får pengar till att köpa den. Vi kan ansöka om pengar för att få köpa axolotlar. Vill ni jobba med film i framtiden? Alltså om det är stop motion, då så, ja, det skulle vara kul att göra det igen. För jag har hållit på med det innan. Jag började på en sån här animationsskola. Så ja, det skulle faktiskt vara kul.
Ja, jag hade också velat jobba med så här stop motion och olika lerfigurer som typ Coraline som är byggt av olika lerfigurer och olika material av typ så här papper och kartong. Ja, Coraline är ett jättebra exempel på stop motion gjort av den Leica-studion som är väldigt cool. Supercoolt. Jag tänkte på när du sa Coraline, har ni några andra inspirationer från den filmen ni gjorde nu? Alltså, vi tänkte mest på typ fantasi. Sen så tänkte vi också på liksom... Alltså, vi tänkte... Alltså, vi fick lite inspiration, men sen så tänkte vi ändra det så det inte blev så här för likt. Så ja, då tog vi typ med andra saker. Ja, vi har också Shrek med i filmen. Som vi tog inspiration från Shrek-filmen och hade med honom där. Ja. Det var en jättebra film. Ja, det var faktiskt en superbra film. Många roliga referenser. Men tack så jättemycket för att ni ville komma och att vi fick intervjuer. Det var jättekul och att få se er film, den var jättebra. Tack så mycket. Ja, tack för att vi fick komma, det var jättekul att vara här. Då tror jag det blir... Min film! Jag älskar film. Friendly faces, I've got so much time to kill. Just imagine people laughing. I know someday we will. Ursäkta, kan ni flytta lite så vi ska få våra väskor här? Ja. Nej. Vi är till exempel klara. Så. Vi sänker volymen. Jag kan inte ens tänka. Jag ska vara glad att jag hörlurar på mig.
Hallå. Hej. Ja. Nej, vi sitter på tåget här. Vi ska till Tokyo. Ja. Vi är lite sena. Ja, vi är lite sena så att jag ringer dig när vi har landat. Ja. Då gör jag det. Tack du. Hej, hej, hej. Ska du också ut och resa? Nej, tvärtom faktiskt. Vad menar du? Vi måste ordna med våra pass så vi kan stanna i Sverige. Skulle dö för att bara stanna i Sverige. Vi har flytt från Ukraina. Vad lyssnar du på? Ja, det var den nya resan det här, ja. Och så ska vi kika lite på biljetterna. Ursäkta, va? Vem är det där? Hur många biljetter har ni? Två. Och vem är det då? Det där är vår son. Han är ute och leker lite bara. Är det er son? Ja. Har ni biljetter? Ja, familjen. Ja, men då så. Ja. Ja, då ber jag att få önska sällskapet en trevlig resa. Tack, Hassan. Adjö. Tack, tack, tack. Varför sa du så? Jag sa att här tar sån tid. Vi har lite bråttom. Vi ska med planet till Tokyo. Nu är det ju så att det har ju varit prisutdelning här på dagen och vi har faktiskt med oss en av vinnarna, Tim. Så Tim, vad var det du vann egentligen? Jag vann vinnare av Pixel Junior 2022 semester eller. Woo! Så himla underbart. Vi såg lite av filmen nu en gång. Stumfilm. Kan vi få veta vad filmen var om? Ja, filmen handlar om en flyktingfamilj från Ukraina som ska åka tåg, en tågkupé i samma tågkupé som en väldigt rik och en rik och dryg familj. Ja, och sen så händer lite saker. Jag vet inte. Ja. Sen så, det är svårt att förklara, förlåt. De, alltså nu får jag så här, att man inte kan tänka. Ja, okej. Okay. I alla fall, sen så, den fattiga familjen hade inte råd att betala för en av barnen. Så barnen får gömma sig under en stol, eller en sittplats. Och sen så betalar den rika familjen för det barnet. Men sen så visade det sig att det bara var för att det tog så lång tid att kasta av någon från tåget. Liksom. För de skulle ta planet till Tokyo. Ja. Så. Var det någonting som var svårt när du spelade, när ni gjorde filmen? Eller? Ja, det var många saker som var svåra. Till exempel, att få tag på en tågkupé är väldigt svårt. Men min pappa äger ett cirkusvagnshotell. Så då kunde vi låna en cirkusvagn att spela in i, vilket var väldigt generöst. Sen, ett annat problem vi hade var att vi skrev först manuset. Efter att ha en
den fattiga familjen skulle vara en syrisk flyktingfamilj. Men sen så hade vi ju ingen som kunde spela en syrisk flyktingfamilj. Så då så tänkte vi, okej, finns det någon i Europa som har liksom lite ostadigt? Och då hade inte kriget i Ukraina brutit ut än. Men vi visste att så här trupper från Ryssland hade flyttats till Ukraina och att det har varit väldigt oroligt där länge. Så då så valde vi att ha en ukrainsk flyktingfamilj. Och sen så visade det sig att det faktiskt bröt ut ett krig där. Vilket var ett märkligt sammanträffande. Kanske inte ett bra, men det var i alla fall ett sammanträffande. Det är ju definitivt en seriös film, vilket vi har sett lite av idag. Och det är väldigt intressant, som du säger, att det senare bröt ut. Men det är ju även en väldigt bra ämne att ta upp i film och så. Ja, det var också en väldigt spännande idé. Jag undrar verkligen, hur fick du den här idén? Liksom hur utvecklades den liksom under tiden du spelade in också? Ja, du. Ja, manuset har gått igenom väldigt många olika versioner. Först skrevs den efter att vara en väldigt, väldigt dramatisk film där saker skulle sprängas skit, men det var inte det vi satsade på till slutet, för att det var inte det vi ville ha. Det var för dramatiskt. Men jag går på Backaskolan, och då den här filmen är ett projekt för vår skola. Och då fick vi temat solidaritet. Och då fick vi skriva lite efter det. Vad vi tolkade liksom en solidarisk handling efter. Men sen så var det många saker som ändrades under inspelningen också. Till exempel så fick vi byta lite skådespelare, eftersom att vissa skådespelare inte kunde komma. För de var sjuka och inte kunde komma. Så då fick jag gå in och ta platsen under sittplatsen. Ja. Vi är inte tågexperter, men då, det är jätteintressant. Vi hade ju en annan film som var från det här samma projektet, så det är jätteintressant att se. Och det har ju obviously gått väldigt bra, du har fått pris och det var en väldigt cool film. Så då undrar man ju, vill du jobba med film i framtiden? Garanterat. Jag jobbar väldigt gärna med film. Jag satsar på att göra mycket mer film nu i framtiden och kanske gå på estet, media, film på gymnasiet. Garanterat vill jag satsa på mer film. Underbart, att gå estet är jättekul. Det är jättekul. Det var en jättebra film, tack för att du ville komma. Vill du visa upp priset kanske? Ja. Ta upp det lite så kommer det lite här. Ja. Det var riktigt coolt att du vann. Det var en jättebra film faktiskt. Ja, tack så mycket för att du kom. Tack för att jag fick komma. Ja. Underbart. Då blir det film. Min film. Jag älskar film. Detta är Kaliko. Han är en ko som bor i en låda väldigt kaja. Idag ska Kaliko och hans homies tälta i skogen. De åkte till bokskogen i Malmö med ett pågatåg. De stod upp i ett tält i skogen och satt upp en brasa. Vi kan berätta spökhistorier, säger Gumbit. Hjälp, men inte för läskigt, säger David Döva. Ja då, säger Gumbit. Det ska inte bli för läskigt. Alla sätter sig ner runt elden. Jag vill berätta först, säger David Döva. Okej, säger Kaliko. En gång så var det två tomater som gick över vägen. Den första tomaten gick över vägen. Den andra blev överkörd. Den första de säger, kom nu ketchup. Men det var inte läskigt, säger Trilletrål. Jag tycker att det var lite läskigt, säger Kalikor. Nu vill jag berätta, säger Gumbit. Okej, säger alla. Vi var ett barn hemma själv med sina föräldrar bortresta. Barnen satt uppe sent och såg på läskiga filmer. Klockan 12.51 så gick han till säng. Han försökte somna, men precis när han skulle somna så kände han en hand på foten. Han drog bort täcket, men det fanns inget där. Det är bara jag som skrämt upp mig själv, tänker barnet. Han försöker sova igen, men det går inte. Varje gång barnet försöker sova så känner han handen på foten. Han går ut genom sitt rum och in på toaletten där han kollar sig själv i spegeln. Då så såg han ett monster med stora tänder i spegeln. Måste stega sig fram mot honom, mot barnet. Åh nej, hjälp.
Nu blir det för läskigt, säger David Duva. Nu ska vi sova, säger Kelly Korv. Okej, säger alla, de hoppar in i tälten. David Duva försöker sova, men han kan inte för en konstiga ljud utanför. David Duva går ut med ficklampa. Han väcker upp Kelly Korv. Hallå Kelly, jag är ju fett knasljud. Vill du komma och säga vad det är? Säger David Duva. Okej David, säger Kelly Korv. Det går till skogen. Det är inte skrevet att vara själv i skogen, säger David Duva. Du var inte rädd, säger Kaliko. Du har ett högt skrikt. Ja, du kommer få ett camp, säger Kaliko. Ej, Walla, vi måste kolla ut fett nu, säger David Duva. Kaliko och David Duva springer som Josef Boll mot deras läger. Det ser en lång skepnad som står inne i ett litet hotell. Kaliko och David Duva springer fram. Den långa skepnaden flyger iväg. Du går in i tältet. Walla, bror, vad chillar du till ett trollkorv, säger David Duva. Jag tror det är en långa skepnad den tog honom, säger Kaliko. Vad händer? Säger Gumbit. Ej, Walla, värsta skepnaden bara tog Walla till ett troll under armen och hittade, säger David Duva. Vi måste rädda honom och sånt, säger Gumbit. Ja, det måste vi, säger Kalle Korv. Men hjälp, tänk om en av honom blir kidnappad av den läskiga personen. Jo, det är fett, Walla, Gitta hemma och typ kallade cops, säger David Duva. Nej, Walla, du person, vi måste finda till ett roll, säger Kalle Korv argt. Det går ut i skogen med en ficklampa. Guys, jag tror vi borde Gitta hem för djungeln är fett scary. Säger David Duva. Nej David Duva bror, vi måste finda till ett roll nu, skrik, säger Kalle Korv. Kalle Korv hör ett konstigt ljud bakom sig. Hur långa varisen har Gumbit under armen? Skriker Gumbit. Walla, rescue me right now. David Duva kastar en massa cover på monstret som en minigun. Are you not entertained? Säger David Duva. Skriker monstret och hoppar iväg. Ej Walla, vi måste gitta nu, säger David Duva. Ja, hundra brev, säger Kalle Korv. Det springer som ljusen boll till tågstationen. Du hoppar på ett tåg. Oh well, det var fett scary, säger David Duva. Kalle Korv huvudet exploderar. Den långa skepnaden hoppar ut. Ha, säger monstret. Då tar David Duva fram en fet, stor, mega stor rocket launcher. You took my friend, now I'm going to take your life, crazy Mr. Monster. Säkert David Duva pangar monstret i nyllet. Bakgrunden är ner till psykhus. Alla homies står och kollar. David Duva på med hans psykiska mysterier. Aha. Det här är det bästa manuset hittills, eller hur? Det är inte alls bara jag som liksom skriker på mig själv. Engelska, aha. Men slut! Hej, vad gör du? Jag heter Piffe. Vad heter du? Min favoritmat är sjögräs. Hej Piffe, jag heter Tone. Trevligt att träffas. Vad är det där som kommer mot mig? För något då. Visst är det skönt att bli av med det här planktontramset. Oh, visst är det det. Ja du, det är det gamle vän. Riktigt skönt. Nu är vi tillbaka här med My som har gjort tusenåriga fiskar. Och My, du har ju också vunnit ett pris för den här filmen. Kan du berätta lite vad priset, eller vad du vann? Jag vann tredje plats för bästa filmen. Ja, vi hörde ju, som du brukar säga, vi hörde ju ingenting om filmen, så tror du kan berätta lite vad den handlar om? Det handlar om
två fiskar som sätter i halsen lite plankton hela tiden. Så går det 1000 år innan allt det här är över, så har de fått skägg och allt. Sen kommer det lite text efteråt som ska få folk att skratta lite. 1000 år och allt. Det stod att du förmodligen var död. Det var lite oroande. Vad har varit svårast att göra i den här filmen? Det är din favoritfråga. Det har varit lite... Jag vet inte. Det är rätt så enkelt. Det är bara att klippa ut lite figurer och flytta på dem. Bild för bild. Flytta på dem lite, ta en bild, flytta, bild, flytta, bild, flytta, bild och så vidare. Men det tar ganska lång tid. Man ska flytta dem smått så det inte blir alldeles konstigt. Och om de flyttar stort så är de helt plötsligt där som de teleporterat sig. Du låter riktigt pro på det här ju. Ja, du var väldigt duktig i filmen, men alltså, du var ju väldigt bra stop motion. Ja, i framtiden, tror du att du vill jobba med film då också? Eller bara fortsätta med film? Du är ju väldigt ung nu faktiskt för att vara här, vilket är väldigt impressive. Jag vet inte. Jag har många andra intressen också. Ja. Vi får se, jag kan göra olika saker. Ja. Massa alternativ finns det. Ja. Multitalented. Och bara 10 år gammal. Ja. Det var så bra. Alltså det var bra. Skitbra. Ja, verkligen. Superbra film. Har vi något mer att fråga? Nej. Du kanske kan visa upp ditt pris till kameran där så kan de få se det också. Är det så coolt? Så coolt alltså. Det är så coolt. Men jag tror inte vi har så många fler frågor. Nej. Nej, men tack så jättemycket för att du fick komma och att vi fick intervjua dig och att vi fick se din film. Den var jättebra. Ja. Nej, jag tror inte det. Underbart. Tack så mycket. Ja, det var inte meningen. Ja, du börjar nalkas mot slutet. Ja, det har varit väldigt roligt att vi har fått livesända det här. Att vi fick möjligheten från Pop-in TV och Pixel. Mm. Och det har varit väldigt roligt att intervjua alla och att kunna få höra hur filmskaparna har tänkt. Och det är väldigt mycket talang och så som har varit här som vi fått se. Och vi är såklart så tacksamma för att få fortsätta filma med Pop-in TV och bli de legender vi är. Jag har ju till och med fått fanmail här. Det är så himla gött. Alltså. Av dig själv? Nej, av Sara. Ja. Hon är mitt största fan. Ja. Nu är det ju så att nu är det slut. Fast det kanske kommer mer film. Vi vet faktiskt inte riktigt. Vi är lite osäkra. Men, ja. Vi tackar för oss och tack så jättemycket för i år. Jag hoppas att vi kommer tillbaka nästa år. Jag älskar fortfarande film. Tack. Vissa var väldigt så, det kändes som om de kunde stöka till ganska mycket, alltså så. Typ, de ville att någonting hela tiden skulle hända här. Så att det kommer nog bli något sånt av det. Så länge jag inte interagerar med någon på ett speciellt sätt så kommer jag nog kunna ta det lugnt som jag önskat att jag kunde göra. Jag älskar att ta emot utmaningar. Typ man ska inte komma och säga till mig: jag tror inte du vågar göra detta, för jag kommer fucking visa om jag kan göra detta.
stress och är på väg till jobbet nu. Pallar verkligen, så jävla trött. Det var samma sak igen. Bara sitta på riktigt och tråkar. Att jobba genom att sitta på en spårvagn kanske inte ett riktigt jobb som inte ger några riktiga referenser. Det är låst. Jag har redan prövat. Ja, så de är redan stycket, tror jag. Ah. Jävla biljettkontrollant. Ah, ja, jag fick punktering på cykeljäveln. Jävla idiot. Give me a break liksom, men nej nej. Så han slängde ut mig ur bussen istället. Fick gå istället hela vägen. Jag får springa hela vägen hit. Det är inte trevligt. Vad gör vi nu då? Ja, jag oroar mig mest då för arbetslöshet. Alltså, att sitta där utan arbete eller så och inte ha pengar till det man vill. Jag är 17. Det kan vara lite jobbigt eller så att man fortfarande liksom man känner sig lite instängd med familjen. Jag är lite osocial ibland av mig eller så. Jag har svårt att skaffa vänner eller så. Så att det blev ett lyft för mig. Kanske från sexan och typ lite uppåt så var jag inte en så snäll person. Jag hade bara en tendens till att typ kunna säga saker mot till folk som inte hade gjort någonting. Som inte var så bra och typ såra dem. Och typ, I don't know, det är typ mest bara... Jag kunde kanske ses lite som typ en mobbare i några situationer. Och så gjorde jag typ riktigt, riktigt dumma saker som jag verkligen ångrar nu. Alltså det är folk som har blivit skadade av det och sånt. Det är någonting jag inte riktigt kan typ... forgive myself for. Det var en gång som jag attackerade någon som hånade mig för att jag inte hade en pappa. Jag såg den förolämpningen som att förolämpa min pappa samt mig. Jag kunde inte ta det. Man behövde få veta det. Men han skadade sig rätt rejält och jag tänker ofta på det. Nej, jag har inte pengar idag. Du kan inte swisha mig. Tyvärr. Ja, yeah, same. Fan. Så ingen har pengar med sig? Nej. Vi kan väl fortfarande bara ta det? Nej. Jo, men... Kom igen. Det går. Nej. Det är en liten affär. Alltså, ingen kommer se det. Det spelar ingen roll. Vi kan inte gå ut utan att ta något med oss. Thank you.
sa ju att det var en dålig idé. Hallå, det är fine, det är fine. Vi kan hitta på något. Vi som vadå? Vi kan ta oss ut, dörren är låsta. Vi kommer att hamna i straffregistret nu. Herregud, ta det lugnt. Det kommer inte vara så. Ja, hur ska du få ett jobb i framtiden? Vi kommer ut. Vi kommer på någonting. Ja, hur då? Hur fan ska vi ta oss ut? Dörren är för fan lås. Vi får bara tänka. Vänta. Det finns ju en brandvarnare där uppe. Jag snattade den här hairsprayn. Vi kan kanske spraya upp det på brandvarnaren. Ja, det är uppe nu. Kom igen. Spårvagn, alla åker tåg. Ett hemligt uppdrag vi får. Vi är Åsa, Hanna, vi är ungdomens år. Vi är stort, men inte för stort. På Lunda spår. Vi är fler praktikanter. Vi är på spåret, Lunds CTVSS. Hela sommaren. Hela sommaren.